Hej mina vänner och välkomna till ännu en flyttvlogg. Jag ska småfixa lite här hemma, men Seppe jobbar hemifrån och sitter åt möte just nu, så jag kan liksom inte låta så jättemycket just nu. Så ni får bara så här hänga med lite. Jag ska tvätta gardinerna innan jag så här viker ihop dem och packar ner dem. Men här är ganska mycket katthår på dem, så jag ska försöka ta bort så mycket som möjligt innan jag slänger in dem i tvättmaskinen. Sen vi senast sågs så har det gått ungefär en vecka. Och den här veckan har inte gått som planerat. Och har inte varit så bra. Jag skulle egentligen ha fått gjort väldigt mycket mer. Kommit väldigt mycket längre i själva flyttprocessen och fått gjort väldigt mycket mer jobb än vad jag har fått gjort. Jag har jättemycket jobbgrejer som jag inte har hunnit med, som jag måste ta igen nästa vecka. Jag har nämnt det här lite, men jag har ju jättemycket problem med min käke och mina tänder. Alltså så här, jag gnisslar tänder och på natten, men även på dagen, och så här spänner min käke väldigt mycket. Jag har jättemycket problem med det. Och eftersom jag gör det så får jag väldigt ont. Och den här veckan har varit en sån vecka då jag tyvärr har haft väldigt ont. Ja, det är typ 2 hela dagar som jag bara så här har legat i sängen och inte kunnat göra någonting för att jag har haft så ont. Och det har ju gjort att jag har tappat väldigt mycket tid till allt annat. Men jag ska boka tid till att göra botox. Jag har fått tips om ett ställe här i Helsingborg med en läkare som gör det, som verkade bra. Så jag ska boka tid till det och göra det. Och hoppas att det hjälper. Vad jag har kunnat läsa mig till och vad andra säger som har samma problem, så är botox liksom det enda som hjälper. Jag har testat allt annat med liksom skena och sånt när jag sover och så, men ja, det gör inte särskilt stor skillnad tyvärr. Eftersom jag går och spänner liksom min käke lika mycket på dagen som jag gör på natten. Spacklat och klart nu här i sovrummet. Igår så tog vi ner tvn som var här. Och jag har spacklat här, så det enda som liksom är kvar är att det ska målas över. Nej! Fan, jag har glömt bort den. Den ska jag också ta ner. Åh, hur missar jag det? Så jag har lite så här brist på
kläder. Det är därför jag inte har på mig någon tröja. För jag har inte direkt någonting att ha på mig mer än tröjan jag hade igår. Jag får ta på mig den sen när vi ska ut. Gott ser det ut då. Gardinerna är färdiga nu, så det är skönt. Alltså jag är så trött. Alltså jag har råkat somna 2 gånger idag. Utan att ens här har märkt det. Det ska bli väldigt skönt att få den här flytten överstökad. Vi tänkte att vi ska åka och köpa lite mat. Vi behöver köra lite grejer till lägenheten. Vi körde en del grejer igår. Och sen så nu idag så tänkte vi att vi ska köra datorerna bland annat. Alltså datorerna och skärmarna är väldigt känsliga och så. Och sen så tänkte vi också att vi skulle ta lite annan elektronik typ av. Våra olika konsoler, typ Switchen, Xboxen, sådana grejer. Så kör vi det i bilen, så är det lite säkrare, så att ingenting liksom går sönder. Så tänkte vi att vi skulle köra inom Circle K och typ köpa en korv eller någonting. Jag har typ så har packat ner allting i köket, så det är liksom inte så mycket kvar. Men Sebbe ska bara jobba klart för dagen. Han hade tänkt sota lite tidigare, men det har inte möjlighet till det. Jag har fått städat lite grejer också idag. Så här, när jag har tömt vissa grejer så har jag passat på att städa det. Särskilt i köket. För där har jag typ tömt allting nu. Så att det inte blir så himla mycket att behöva städa extremt mycket när det är dags för flyttstädningen. Och sen har jag också passat på att typ så här, torka av lite av möblerna som vi ska flytta. Typ badrumsskåpen och sånt. Så att de är rena när vi sätter in dem i lägenheten imorgon. Men jag behöver tömma hela köket idag i alla fall så det inte är några grejer kvar där. För jag fick något i ögat. Aj. Nej, men planen är ju att katterna ska få vara i köket när vi flyttar ut alla grejerna. Och när allting är tömt här så tar vi alla deras grejer och dem i burarna och kör dem till lägenheten. Jag tror det är bäst. Alltså så här, de har flyttat innan, de vet vad som händer. Jag tror det är lättast att göra på det sättet. För jag tror att det är mer mer traumatiskt för dem om vi flyttar på dem först. För då behöver de vara ensamma på ett helt nytt ställe som de aldrig har varit på innan. Det är ganska jobbigt för dem. Så jag tror det är bättre att de är kvar här tills allting liksom är färdigt. Och sen så får de åka med oss. Och så är vi där tillsammans. Så kan de i alla fall liksom vara med oss om de är lite rädda och sånt. Vilket de kommer att vara. De hatar ju att vara i burarna. De hatar att åka bil. Och de är ju inte jätteglada i att flytta liksom. Det får ju inte plats jättemycket i bilen. Bilen? Nu när vi kör datorerna och sånt. Men vi har varit här en gång och lämnat av de grejerna. Nu blir det lite matpaus. Ja, vad söt hund. Tämte gången fjärde lagret. Nästa flytt får du organisera. Pröjs i alla fall. Ja, du får göra som du vill. Men ansvaret ligger på dig. Varför det? Jo. Jag går i pension nu. Men så funkar det. Sebbe förstör mitt lego. Så jag bara bygger ihop det. Mina blå klintrar ramlar av. Men det är så tydligt. Förstör lego. Nej! Hon bara kastade in i bagaget. Nej, det gjorde jag inte. Men sen bara kastade hon grejer på den. Och så bara, åh nej, den ramlar. Och sen bara tittade hon på medan den ramlade. Och sen bara, åh. Men jag hade mobilen i handen och väskan i handen. Så jag kunde inte ta någonting. Bits. Ja, vad fan vi har med oss också. För vi behövde flera till att ta ner en sak där hemma. Som man inte hade bits som passade. Så vi ska se. Det borde
Självklart låg det inte där det skulle ligga. Vi har varit väldigt duktiga och slängt en massa saker. Vi har gått flera omgångar. Bara så här rensat allting. Typ rensat kylskåpet och sånt. Alltså här kaos. Jag hade önskat att vi hade gjort lite mer organiserat, men det går inte. Welcome to the chaos! Ja, så jag ser vardagsrummet ut så här bara. Ja, här är så mycket grejer. Allt det här ska vi iväg. Vi har saker i hallen. Här är grejer. Men ja, jag har ju så här satt lappar på allting så att vi vet var allt ska. Här har vi badrummet. Sovrummet. De här sista grejerna ska jag lägga ner imorgon. Efter vi har vaknat och sånt. Och sen ska vi även packa ner sängkläderna och sånt. Och rulla ihop madrass och såna grejer. Vad? Har du kopplat ut det? Ja, men det började jag koppla i den. Det var bara där inne jag hade råkat ruten. Ja. Sen har jag köket, den är nästan tomt. Vi ska bara lägga ner lite mer grejer imorgon. Vi har något glas till. Man ska i där sen. Och sen så har vi satt in katternas grejer här. Leksaker och säng och sånt. De har sin mat. Här står fullt med grejer. Sen den här kallaxhyllan. Vi är lite så här, vi vet inte riktigt. Alltså, vi måste typ montera ner den på något sätt för att få ut den. Vi får se imorgon. Hur vi får fasen. Jag hade någon bra i. Ja. Det är samma som med byrån där inne. Alltså jag är så fucking trött. Jag har inte orkat det jag har gjort idag. Men jag har gjort det. Och nu ska jag duscha och sen gå och lägga mig. Så ses vi imorgon. Your vegetables! Men idag är det dags. Du får rusta om ditt hår lite. Så tar schampot så bra ut. Jag tänkte packa ner sängen här lite. Jag ska lägga ner det i... Sopkorgen. Vi ska alldeles strax köra till Circle K och hämta lastbilen. Vi har hyrt den här större lastbil liksom, som man får lov att köra på. Så här vanligt bilkörkort. Så vi kanske behöver köra fram och tillbaka typ 3 gånger eller någonting för att få alla grejer. Frukosten är inköpt. Sebbe har stigit in i bilen där borta. Det ska bli så spännande att se om man kommer ut. Jag tänker att han kanske behöver lite hjälp. Där är typ inget avstånd där bak, men du kan köra fram. Får du backa lite? Nej. Är det automatare? Ja, men det skulle det vara. Ja, men det känns inte. Ja, jag vet. Har du tryckt på någonting? Dörren. Ja, dörren är öppen. Okej. Ja, då ses vi hemma. Ja. Hej så länge. Och figo. Jag vågar inte köra lastbilen. Alltså jag har så jävla dålig avståndsbedömning. Så alltså jag kan inte köra med någonting som är större. För jag hade vält. Hela stan liksom. Det räcker med att jag sätter på en korg bak på cykeln så kör jag ner gamla gubbar och tanter så jag bör få köra. Vi ska bara äta lite snabbt. Och sen ska vi börja bära ner. Jag har katterna till. Kolla, de har katsan på hela den där. Varför inte katsan? Hej Siri. Ska ni komma in här? Siri! Kom här! Vad? Du lyfter på en macka? Kolla, han. Det var lätt! Jag har fått upp det! Den här bort ser jag dig. Vänta. Nej. Kan du ha lite godis? Godis till de duktiga misarna. Mm. Nu ska ni spendera några timmar här. Åh, hon har börjat skaka. Så va? Nej, Siri, kolla. Siri, det kommer gå jättebra. Vi är här. Jo. Jag kan lampan där bara. Ja. Kan du?
då spritar de. Ja. Det luktar verkligen fjortsvett. Det är väl inte så konstigt. Nu rullar vi mot lägenheten. Ja, fy fan vad mycket lättare att köra ut det. Ja. Välkomna till kvällen. Allt är här. Vi har städat ur lastbilen. Vi har lämnat den på Circle K. Och nu är vi hemma igen. Här är en katt. Hungrig. Och där är en annan katt. De är jätteglada nu. När de får springa runt här och titta på allting. Och se alla sina grejer. Båda två ska äta. De är jättehungriga. Jag tror typ inte de har ätit någonting idag. De har typ hela dagen. Båda två suttit i ett köksskåp. De öppnade så här skåpet till grytorna. Och så låg de där två. Båda två inne. Men alla har svansen uppe och springer hon, så de är nog väldigt glada. Alltså vi är så trötta och slut och ja. Ska vi sitta ihop så fan? Ja. Vet du vad du drar den? Han kan ta i sig bara. 3, 2, 1. Vänta, ja. Ja. Kort fight. Åh, fuck! Åh, förlåt. Förlåt, hur gick det? Jag trodde inte du hade fingret här emellan. Men jag hade ju fingret för att försöka kolla vad fel det var. Förlåt, hur gick det? Ja, vi lever. Nu har du varken tumme eller pekfinger. Aj, tumme gick ju kvar. Aj. Åh, mina tänder. Hur gick det? Åh, jag blir tandlös. Men jag trodde... Svinga den här rätt upp i min natt. Jag trodde du lyfte. Ja. Nej. Nej, vi bara ställer den bredvid. Du ser, det är matcha där. Ja. Matcha den då? Jag tror det är matcha där. Jag tror det är den i där. Ja, det ser man på jag har suttit sådana. Ja. Den får ju inte plats här nu. Nu är vi på dåligt humör för att vår Telia order fuckade upp. Vi hade ju lite problem. Vi skulle byta vårt abonnemang. Och så skulle vi ju ha 1000 här. Och han som så här skulle skriva in det, han råkade ge oss 10-10. Och sen så skulle han ta bort det så att vi fick rätt. Men de har gjort fel ändå. Men ja, så nu har vi bara 10-10. Och ja, det suger, för det kan man ju inte göra ett skit på. Jag hade typ behövt ladda upp någonting imorgon, men det kan jag inte göra. Men förhoppningsvis så ska det inte vara något problem att sätta igång det i alla fall. Så att det funkar, så får vi se hur det blir nästa. Jo, sängen här så vi kan sova här. Klocka oss sängkläder och sen så behöver vi hänga upp gardiner. För här är inga persienner. Så vi behöver få upp våra mörkläggande gardiner så vi kan sova ordentligt, för vi har typ inte sovit någonting i natt. Det här älskar jag, att vi så här kan ha, alltså som ni kan se, att vi har sängen så här ända in till väggen så att jag kan ligga där så här upptryckt i väggen. Nej, inte verkligen fullt beslut. Nej. Ja, vad hittar du? Det ligger jättelångt där. Alltså katterna är just nu. Hon kommer springa, sa du. Ja, men alltså de kommer ha massa racet här ute sen när han inte såg massa grejer. Ja, vad är det då? Ja, kolla. Oh my god. Så jävla mysigt, kolla. Där ska jag ligga. Så jävla nice. För vi måste hitta en påse där det står gardiner på. Åh, vill du visa mina glas jag fick? Ja. Sebbe fick födelsedagspresent. Här är fotoglas. Ja. Slytherin. Fina. De är Gryffindor. Kolla där båda. Tappar inte det. Nej. Vad står här?
Oj, det var bara en. Ah, ja. Så nice, jag hittade både gardiner och ringkrokar på dörren. Dock var det inte alls många sådana på. Jag hade behövt ta på flera sådana på skenan. Om jag bara sätter i några få så får jag fixa en annan dag där jag sätter i ordentligt liksom. Tycker du det är fint, Samma? Hej, Siri. Åh, det blir jättemörkt, Sebbe. Alltså, jag har världens huvudvärk. Men jag har ändå haft tur idag, för att i morse när vi började bära ut grejer till bilen så fick jag så här ögonmigrän som jag får ibland. Men typ blir jag så här, alltså jag får så här synbortfall, jag ser ingenting och sen så får jag så här typ musikmönster framför ögonen som bara så här fladdrar omkring så jag ser ingenting. Och oftast när jag får det så går det liksom över till att jag får typ så här världens migrän. Men jag fick faktiskt inte det idag. Jag tror nog det kommer nu. Men som tur så har jag inte fått det förrän nu när vi liksom är färdiga. För det hade verkligen sugit om det kom liksom när vi skulle flytta. För alltså, jag kan typ inte göra någonting då. Katter är helt vilda. De bara så här klättrar och hoppar på allting. Det ska bli så sjukt skönt att ta en kall dusch. Ja, hallå ja. Här står jag och ska duscha. Och kan inte få igång duschen. Så jag behöver hjälp. Hur får jag vattnet att komma från den här till slangen? Alltså denna? Ja. När vattnet är på? Ja. Ja, det funkar. Gud. Alltså det var sjukt när det kom ut vatten. Ni vet så när man är typ i något u-land som knappt har rinnande vatten, men kommer ut till bara en droppe i taget. Så har vi haft det i vår gamla lägenhet. Här var det sprutar ut, jag höll på att drunkna i duschen. Så nice! Här kommer vi sova gott. Åh, så skönt att ligga ner. Nej, jag ser till lika väl. Vi hade ju ingenting att ha på oss, så vi började med att faktiskt hänga upp alla kläderna. Jag tycker jag ska visa er hur det blev. Vi ska ju göra om där inne. Var tänder man nu? Där inne. Och det är på toa man tänder där ute. Ja. Ja. Jag ska göra om här inne sen. Jag tänker att vi ska använda våra såna här förvaringssystem som vi har. Och jag ska måla om här för det är väldigt slitet. Men det är ett projekt till senare. Så här blev det. Det är liksom inte så... alltså jag vet inte. Man hade kunnat optimera platsen lite bättre. Så jag tänker det är det jag får göra. Men ja, mina grejer här. Sebbes grejer här. Sen ska vi bara in byrån här också, så tänker jag att vi har underkläder och sånt i den där. Så jag har ändå liksom så här fungerande. Och sen det som inte är upppackat i soppåsarna, det är bara liksom ytterjackor. Som ja, vi ändå inte kommer att använda nu, för nu är det inte så kallt. Det var faktiskt skönt att få det gjort och det gick ändå ganska snabbt. Det gick snabbt när vi var två stycken. Vi har lite paket att hämta, så det ska vi gå och göra. Bland annat kattmat. Vi har beställt. Så vi ska ta med oss vår lilla kärra. Och sen har jag ett annat paket också. Jag tror det är en ny hårddisk. Eller så är det ett batteri. Jag vet inte riktigt. Något av det. Handlade lite grejer vi behövde inför kommande vecka. Sånt där så mycket. Och sen så hittade vi lite glass. Den har jag aldrig testat innan. Jag sätter jag där. Det är Sia, vad heter det? Glassbåt. Ja. Med hallon och vit
choklad. Och Sebbe tog Snickers med vit choklad. Det som är så jobbigt med glassplattar är att jag vill inte bita i glassen. Det måste man göra. Ja, kan man vika. Visa. Visa. Vi har ett litet byte. Ett byte. Snickers, ice cream. White chocolate. Mm. En vanlig glassplatta är bättre. Nej, det tycker jag inte. Inte? Nej. Mm. Nej, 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 nej. Den här får typ 10 av 10. Oj, vad är denna? 5 av 10. Men jag är inte så förtjust i Snickersglass. Det är inte det? Nej. Sådär. Så jag har lite mer förvaring. Och sen en annan dag där man känner för att ha så jättekul. Och sortera strumpor och kalsonger och trosor och sånt. Så ska det in där. Men det åker jag inte göra idag. Så det får faktiskt vara sådär så länge. Här tänkte vi ju att vi skulle få fixat ihop. Det här ska bli gamingrummet. Så vi ska få ihop skrivborden. Vi behöver inte slösa på tassarna, Sebastian. Nej, vi har ju inga. Köpte upp hela lagret på. Ja, jag köpte 10 stycken nu. Ah! Skämde min film. Förlåt. Ja, men jag tror jag får hålla till honom. Okej. Eller? Jag vet inte. Kan du testa? Nej, det tror jag inte du får. Jag kan rycka. Ja, men kan du hjälpa? Ja, men jag håller. Jag bakåt. Så, oh, den passar perfekt där. Ja. Tyvärr min kamera raderade filen där jag satt upp den här gardinen. Så nu får ni titta på denna istället. Nej, det här går inte. Sebbe, kan du bara hålla upp pannan så den inte krossar bort? Klart. Jag ska ta en dag där jag känner för att pilla bort katthåret. Men den dagen är inte idag. Så det ser lite fult ut. Man ser liksom var det sitter i sådana klumpar. Men det tar ganska lång tid att ta bort. Så får jag det. När jag har tid. Så kan vi dra igen lite så här att alltså man sitter här, även fast de är väldigt skira liksom. Så stänger man ändå ute så här hårt, direkt solljus. Jag tar inte av den andra telefonen. Oj! Jag glömmer henne händer hela tiden. Ja. Vi insåg det som jag misstänkte redan innan. Att amen, det får inte plats kallaxhyllan här bakom liksom. Och så testar vi där borta istället. Nej! Åh, oh, men ja, vad fan, du trycker in ännu mer! Vad tror du? Åh, what the fuck! Jag tror det var foten. Jag tror det var foten. Men vad skulle du hjälpa att du trycker in? Så skulle jag bara göra så att jag kunde ta bort den. Förlåt.
inte så ända in så det har varit utom ja. Där. Oj, förlåt. Nu ska du klämma mig här. Igen nu. Förlåt. Oj, oj, oj. Klämmer fingrarna och bara... Så jävla typiskt. Nej, men där får jag ställa hyllan ju. Ja, du la den där. Jag tror du la den bakom det. Nej. Ja, men jag kan säga nu att det inte går. Flytta dig! Du får flytta de där grejerna dit också. Jag passar på oss och bra så. Vad sa du? Eller har vi ju satt tassa på oss och bra så. Ja, vet du. Va? Nej, men jag skulle styra den hitåt och så sätter du inåt. Ja. Tror du skulle dö. Det får bli en liten paus i allting. Och en liten promenad. Där är typ min dröm att bo. Så himla fint. Nej. Det behöver inte vatten. Alltså för havet är väl lugnt för det. Det här var det första vi såg när vi kom innanför dörren. En liten klätterapa. Alltså jag kan inte fatta att vi bor så himla fint. Tänk att vi bara så här, och vi tar en promenad runt kvarteret. Och det ser ut så som ni fick se. Så himla sjukt. Alltså så här, det här är typ mitt så här drömställe att bo på. Det är liksom inte så här mitt ute ingenstans och skitlångt till allting. Och man har ingenting nära. Utan allting är fortfarande nära. Men det är ändå liksom... mitt ute i naturen. Imorgon ska jag börja redigera här så jag behöver få i ordning min dator här. Sen i framtiden så ska vi fixa lite mer så här kabelhantering. Både här och framförallt inne i gamingrummet. Jag tänkte jag kan öppna det här paketet med er. Det var det jag hämtade innan. Jag tror att det här är en hårddisk. Ja. Jag köpte en sån här. 4 terabytes. Vad heter det? Hårddisk. Jag har en hårddisk. Jag tror bara den är 1 terabyte. Och alltså den är full typ hela tiden. Och jag behöver så här. Allting som jag vloggar behöver jag typ. Radera direkt efter jag har redigerat och exporterat det till en vlogg och laddat upp det. Så behöver jag ta bort det. Men jag vill inte göra det för att jag vill kunna återanvända materialet till annat. Oh my god, att det ska vara så svårt att öppna. Ta det som är närmast. Jävla sekretör. Exempelvis om jag vill ha mer material till typ Reels eller typ TikToks eller Shorts här på YouTube. Så vill jag kunna återanvända materialet som jag redan har filmat. Det kan jag inte göra nu för jag behöver liksom så här radera det så snabbt så jag hinner aldrig göra någonting mer av det. För att sen behöver jag liksom utrymmet för att kunna hinna redigera nästa vlogg. Så jag uppgraderade till en... 4 terabyte. Så här får vi plats lite mer. Alltså den här är så ful. Liksom, vad är det här? Vem kom på att den skulle vara illorange? Ser ut som en jävla flytväst. Dock så funkar inte den här sladden till min dator. För jag har vanliga USB-uttag på min. Och det här är så här USB-C till USB-C. Och jag behöver... USB-C till USB. Heter hon bara USB? Jag vet inte. Du som vet allt. Det gör jag. Har vi en sladd
som är en USB-C till vanlig USB. USB-C till vanlig USB. Mm. Eller är det för mycket begärt? Ja, men här är en, tror jag, eller? Se på fan. Vi är såna här sladdsamlare. Alltså vi har allt. Är det en sladd någon behöver så har vi det. Nu väntar jag bara på att ett nytt batteri ska komma hem också till min kamera. Och sen är jag back on track med mitt innehållsskapande. Redo med alla grejer man kan ha. Jag ska även ta och kontakta tillverkaren på det här batteriet som jag köpte ifrån, för att det här höll i typ 2 månader innan det slutar fungera. Se om man kanske kan få ett nytt möjligtvis. Det kan ju vara så att det bara, ja men förhoppningsvis var det här det var fel på. Går det här ens? Damn it. Jag ska testa med detta glasbordet. Alltså det är egentligen inte så optimalt. Du kan inte öppna. Går det inte att ta bort den då? Tror du att det var lugnt eller? Om du bara tar bort den. Den. Om jag tar bort lådan. Ja. Jag vill ju typ ha den. Nej. Men det... Du har ju hur mycket förvåring här som helst bredvid dig. Jo. Jag kan tyvärr inte ta bort lådan, får jag inte skruvdragaren här och inte skruvmejseln heller. Så det får jag göra en annan dag för att sätta fast mikrofonen. Den får vara i soffan. För jag får göra så att jag tar bort lådan och så har jag den där. Jag har ändå en låda bredvid så det, ja, det funkar. Men nu ska vi fixa med min laddare för att jag vill kunna liksom... Jag har ju alltid... Oj. Jag har ju alltid... Så kolla på mobilen när jag somnar och då behöver jag kunna lägga den på min laddare. Så vi behöver flytta lite på sängen och så här ta upp den. Jag har ju en sån här laddare nu som man lägger på. Vilket inte är så bra för att det funkar inte så jättebra. Det tar väldigt lång tid att ladda upp den. Men mitt uttag på mobilen är ju sönder så jag måste ha en sån här. Men jag ska ha upp den liksom upp här genom väggen så att jag, för jag sover ju längst in. Jag behöver en förlängningssladd också, tror jag. Tänker jag att jag ska så här få upp den här så jag kan lägga den där uppe. Här är ju faktiskt såna hål här och man ska vara duktig och bara ta upp den genom den. För om vi typ vill ha någon lampa. Jag ska ha en lampa här, jag ska ha en sänglampa så att jag kan... Fuck, här har denna gått sönder. Ja, om jag vill, jag ska ha sänglampa så jag kan virka. Denna har gått sönder. Den? Ja, här var ett hål för att det hade kommit ner någon jävla sten här som hade blivit inskapad. Nej, vad tråkigt. Flytt på dig. Men oh my god, du behöver inte vara mig. Hör ni, hon kör med mig. Det här är ju den andra toa. Ja, det var det. Ja, jag trodde den igår. Jag kommer inte ihåg det. Oh. Oj! Så jävla ont i kläderna. Och så nu kan jag liksom koppla in. Jag vill inte vara i sängen med dessa kläderna egentligen. Kan jag koppla in min laddare här? Jättebra, inte alls någon brandrisk. Det är inte säkert den heller. 17 gånger. Vi har ny mat till misarna. Så vi ska testa. Posita. Vad stod det? Large. Ja, någonting large. Stor jävla katt som inte ska hetsäta mat. Till fett och katt, helt enkelt, som Siri. Så köper vi 10 kilo gången. Fast vi köper 2 påsar den här gången. Ja. Så 20 kilo. 20 kilo så har vi en påse liksom som är öppen i den som vi tar av. Det luktar inte lika äckligt som den andra. Det luktar faktiskt gott. Det luktar som så här beef jerky. Ja.
Och sen stila då. Ja, och sen så har vi ytterligare en 10 kilos på sig ifall liksom så här någonting skulle hända om man inte kan beställa. Ja, så har vi i alla fall mat i typ så här 3 månader för dem. Jag tror det är längre. 10 kilo är det. Ja. Det är typ 6 månader typ. Ja, inte riktigt kanske. Nej, faktiskt inte. Dock, vi har sån här skopa. Den är nog i andra lägenheten. Va? Ja, jag tror inte vi fick med oss den. Vi får köra ett plastglas så länge. När vi ska hälla upp. Ja. Men vi får hoppas att de tycker om detta i alla fall. Jag tror du det? Ja. Ska vi smaka? På med locket. Jag tänkte att jag skulle koppla in den här lampan här. För nu när det så här börjar skymma så märker man var det är lite mörkt. Var det kanske behövs lite belysning. Så här blir det nog bra att ha den här. Så får vi en liten ljuskälla här. Det här är ju min favoritlampa. Den är så fin. Den fick jag av Sebastian. Kolla. Så fint. Alltså det första jag ska göra när vi är färdiga med den gamla lägenheten. Alltså när flyttstädningen är färdig och besiktningen är över och allt sånt där. Och vi inte behöver tänka på det mer. Och jag har återfått lite mer energi så ska jag måla om här till vita väggar. För så här, när man tar bilder med iPhone så är det redan en ganska grön ton till som jag stör mig väldigt mycket på. Alltid redigerar bort när jag redigerar bilder. Lägg då till gröna väggar som liksom ljuset reflekteras på. Så blir bilderna ännu grönare. Och min hjärna vill gå sönder. Så ja, jag vill måla om väggarna fortast. Så att jag slipper ha gröna bilder. Ursäkta att det är så mörkt. Men här är ingen lampa. Här är inte ens alltså, någon upphängning i taket för att ha en taklampa. Så vi får, ja, vi kanske har tillräckligt mycket med bordslampor kanske. Frågan är om jag ens kan ha den här. Har man inte så mycket att fästa den på. Jag får nog försöka hitta någon annan lösning. Vi kan ju ha någon annan lampa här sen. Den här är ganska ful och inte bra. Alltså ni vet, det blir bara så här jättestarkt ljus centrerat på ett ställe typ. Det, ja, jag gillar inte det. Jäklar. Så här får den vara så länge. Så här riktar upp den på väggen så att ljuset liksom inte kommer i en jävla stråla. Men vi har ju ganska många bordslampor faktiskt. Så jag kunde ställa någon annan där som är lite finare. Som man bara kan tända så att det blir ljus här. Så att man liksom kan se. Så att jag kan virka här på kvällarna när det är mörkt. Så den får vara där så länge. Jag ska göra min hudvård. Min temperaturfilt har ju stått på paus nu ganska länge. Jag tänker jag ska börja virka igen. Va? Gör du det? Så att jag liksom, ja, kan komma i fatt. Alltså jag behöver något nytt att lägga allting i. Jag tänkte virka en korg. Jag ska köpa jeans second hand. Riva upp. Och sen ska jag virka en korg av det. Jag tror jag har ungefär en vecka att ta igen här. Jag har börjat lite här på maj. Men jag tänker att det här får vara slutet på vloggen. Så ses vi igen i nästa. Så får vi se vad jag tar mig an här i lägenheten. Ni får ha det så jättebra. Hej då!